Hej och välkomna till vår allra första She Captain Talk. Jag tittar faktiskt i 2 kameror, bara så att ni vet om ni tycker att vad håller de på med. Vi livesänder ju på Facebook, men vi ska också se till att det här kommer ut på YouTube sen, så att fler människor ska kunna få inspireras av alla de här balla storiesarna vi vill dela. She Captain Talks nummer 1 alltså. Idag är jag på ett kulturminnesmärkt fartyg mitt i Stockholm med utsikt över snöstorm, och det är slottet och det är faktiskt riktigt maffigt, måste jag säga. She Captain Talks kommer ju vara en serie i digitala event där vi vill liksom djupdyka i olika ämnen som alla ni tycker är spännande. Det She Captain vill mest av allt är ju att inspirera till mod och bus. Vi vet att vi kommer inte ut på båten, långseglingen blir inte av om vi inte vågar vara lite rädda. Vi måste våga vara rädda, vi måste våga vara nervösa, och det är ju då vi liksom vågar ta oss ut och göra saker. Det här med mod och bus kan man ju öva på massa olika sätt. Men det vi ska göra idag då, det är att lära oss lite om hur modig behöver man egentligen vara när man vill ge sig ut på en långsegling. Och idag så ska vi prata med Lisa Gugala. Ja. Fan vad jag övar mitt namn! Jag som är van vid att alla så här, vet mitt namn, ingen säger Moro, alla säger Moro, och så bara dödar jag ditt namn istället. Hej Lisa! Hallå. Alltså så kul, du är med nu du har ju bara engagerat dig i She Captain och är med i Team Event, så vi har lärt känna dig. Så Lisa är den nu, om ni gör några inlägg någonsin i Facebookgruppen som handlar om långsegling, då kommer Lisa poppa upp på en gång och ge er all information som ni behöver. För så här är grejen. Du har tagit ett fantastiskt sabbatsår och seglat med man och 2 barn under 1 år då, till och fram och tillbaka till Karibien på en fet Lagoon 380. Stämmer det? Det stämmer bra. Och hur modig känner du då nu? Inte alls. Nej, men jag har ju växt in i det. Alltså, resan har ju gått i små steg hela tiden. Så det har känts naturligt. Sen kommer alla hem och tycker att wow, vad häftigt. Och så tänker man tillbaka att det är ju faktiskt en ganska stor grej vi har gjort. Men när behövde du vara modigast då? Om vi ska börja det är ju så man är nyfiken på. När behövde du egentligen vara modigast? Det var nog att fatta beslutet att nu gör vi det här. Ta det beslutet och känna att shit, det här är på riktigt. Det är nog det största steget, för sen allt praktiskt, det bara löser sig. Men det är ju också då när liksom det känns som att det är ett sånt himla stort projekt. Och att våga ta det där första, shit jag vet ingenting, vad är det som kommer hända, nu ska vi dra beslutet. Det tycker jag själv, jag skulle ha seglat jorden runt under 3 år nu egentligen. Så det vet jag också var den stora grejen, att faktiskt våga ta beslutet. Men vi börjar lite från början då. Sticka ut, ta ett sabbatsår, 1 år tänker man ska vara borta. Hur lång tid planerade du det? När tog ni beslutet och när drog ni? Hur lång tid tog det? Faktiska beslutet tog vi ungefär 2 år innan vi stack. Men vi köpte en ny båt 3 år innan vi stack. Så att då var det lite halvt att båten ska passa för en eventuell långsegling. Och varför valde ni en katamaran då? Jag gillar katamaraner, men det är liksom man får ju lite skit om man har katamaran. Jag måste alltid förklara att jag är en riktig seglare och att jag faktiskt har seglat vanliga segelbåtar först. För de säger att man har katamaran, så tittar folk på den och bara okej. Så vad var det för katamaran? Min man han seglade över Atlanten med kompisar för 5-6 år innan vi stack. De blev omseglade av en katamaran där vinglaset stod snyggt på bordet medan de låg på slagsida konstant. Så han var så att nej, katamaran är en bra grej. Alltså så jävla sant, det var faktiskt anledningen till att vi också skaffade katamaran. Man får inte glömma bort när man långseglar att så här, man ligger faktiskt still 80% av tiden. Och då är det jävligt nice att ha ett stort vardagsrum, en studsmatta i fören och liksom kunna titta ut genom salongen. Ja, för det är ju 360 vy på en katamaran, så att man ser ju barnen vart de är nere. Om man är nere i en vanlig segelbåt då bara hör du saker, men du vet inte om de föll över bordet. Men okej, vems idé var det då? Vem liksom initierade det här och sa att vi ska segla jorden runt? Det var ju främst min man som blev inspirerad av våra kompisar som seglade över 5-6 åren innan vi stack. Jag skulle aldrig ha kommit på tanken. För jag har blivit sjösjuk mellan Skeppsholmen och Vaxholm. Ja, fuck you, glider du av sjösjuka? Nå så in i bängen. Nej. Jag är fruktansvärt sjuk. Vadå, du skojar inte? Du blir sjösjuk i innerskärgård? Ja, jag blev åksjuk på tunnelbanan. Så att, hur gick det då? Har du så här bara legat och kräkts i dygn eller? Det har ju hänt. Helt däckad en natt ett par gånger. Men samtidigt, större del av tiden så mår jag lite småilla.
Och sen är det ju alla de här dagarna då man mår suveränt bra som gör det värt det att må illa. Men det är ju det där som också är det där jag tänker på det här med att öva. Man får inte glömma bort, många tänker ju kanske att så här långsegling, man ser ju framför sig att det är jävligt nice. Men det är ju, saker går ju sönder hela tiden. Man kräks hela tiden. Men man behöver ju de sakerna för att dels är det då man lär sig. Alltså du blir ju trygg i båten när saker och ting går sönder, för då har du varit tvungen att fixa det och då har du lärt dig någonting om det. Och det är ju de lows som gör att highsen är så jävla fantastiska. Så ge mig några, vad var det för lows and highs? Ja, lows är bland annat då ett dygn helt enkelt av sjösjuka. Men annars så favoriterna har ju varit sandstrand på Barbuda. Det är ju som flera kilometer sandstrand och vi var 5 båtar där. Rosa, riktigt det här paradiset. Sen är det ju, alltså det finns ju så många olika bra och dåligt olika kategorier. Vi har regnskogarna på Dominica och Grenada som är helt fantastiska. Vi har snorklingen med sköldpaddor på Tobago Keys. Min bubblare hos mig var nog Azorerna. När man tror att det ska bli en ganska jobbig resa hemåt och allting bara blir kallare, så kommer man till fantastiskt fina öar mitt i Atlanten. Så ja, allting finns. Är det någon gång när känner du att du har behövt använda ditt mod mest ute på sjön då? Är det någon gång du har varit med om någonting som har varit läskigt eller du har blivit rädd typ? Egentligen bara en gång som var riktigt obehaglig. Då försökte vi hitta en ankarplats och trodde att vi skulle kunna gömma oss bakom bakom en udde. Så vi gick in och tänkte, ja men här blir nice, här ankrar vi för natten. Och då kommer en våg runt udden, så här 2 meters våg bara på väg att spola oss upp på land. Men vi hann vända och åka ut, men då var pulsen aningens hög. Men det är den enda gången som jag verkligen har varit rädd. Jag har inte varit rädd på överfarterna till exempel. Hur gamla var barnen? De var 8 och 11? Yes. För det vet jag ju, när man pratar om långsegling så är det oftast det folk är mest nyfikna på. Typ så här, hur gick det för barnen? Herregud, ni behövde vara lärare också. Hur var det? Stod de ut? Tyckte de att det var roligt? Hatar de det? Vill de vara ute och segla med er eller har barnen sagt upp sig från båtlivet? Berätta, hur har det varit för dina kids? Det har gått riktigt bra. Alltså, de var tillräckligt små för att inte vara tokberoende av kompisar. Så att de ändå liksom känt sig... Alltså, de har stått ut med oss. Även om det är svårt. Det är en utmaning att vara mamma och sitta i vardagsrummet och vara lärare. Det är inte det optimala för att undervisa. Men de har gillat det. Sen har jag turen att jag har 2 barn som tycker om att läsa. Så att det har gått åt väldigt mycket e-böcker. Men sa inte du att liksom barnen verkligen gillade Atlanten-överfarten? För det var ju det jag tänkte när jag skulle göra Atlanten. Jag har ju en dotter som är nu 6 och en son som 8. Jag tänkte att min dotter, alltså hon är ju ett yrväder liksom. Hon kommer ju typ hoppa sönder trampolinen om jag ska med i Atlanten. Så att jag visste inte om jag skulle ta med mig ett sånt litet barn liksom. Hur blev det för dem? Alltså, bitvis så tyckte de ju att men det var lite långtråkigt, det händer ingenting. Men samtidigt så uppskattade båda 2 tiden att vara nerkopplad och känna att jag behöver inte göra någonting. Jag kan bara slappa och ta det lugnt och chilla och gilla läget. Sen hade vi faktiskt en gunga ombord som vi hängde upp i ryggen ibland när det var tillräckligt lugnt så de kunde gunga och inte bara hoppa sönder trampolinen. Men det låter ju som så här föräldrautopin att så här, barnen läser, virkar, har börjat spela tvärflöjt och skriver poesi liksom. Ja. Det är inte liksom nedladdade Minecraft-spel och liksom... Jo, självklart det också. Och sonen han jagade ju offline-spel när han inte kunde vara online på Atlanten. Men det absolut bästa vi hade med oss, och som barnen säger, det här får man inte åka utan, det är plus plus. Alltså de har spenderat så många timmar med att bygga saker. De kört Pictionary med det. De har skrivit lappar med att det här ska du bygga plus plus och så ska den andra gissa vad det är. Så att det finns så mycket kreativitet i just plus plus. Så många timmar som de har sysselsatt med det, så det är helt fantastiskt. Jag tänker vi ska prata ungefär 5 minuter till med Lisa, men jag vill förbereda er alla på att om ett tag så kommer ni också få ställa frågor. Så fundera på vad ni själva vill prata om, och det gäller ju tyvärr inte YouTuberna där, men ni får hitta till vår Facebookgrupp och ställa frågor efterhand. Så in och ställ frågor och så ska vi se vad Lisa kommer kunna svara på sen, vad vi hinner med. Det jag också har märkt, det är många frågor när man kommer hem då och tagit ett sabbatsår och sen så blir folk nyfikna liksom, när de har seglat. Vad är det man då frågar mest om? Barn har vi pratat om som en grej. Vad mer då är det man frågar om? Kommer ni göra det igen? Ja? En annan sån här standardfråga. Och vad är svaret där då? Ja, när barnen har blivit större. Nu behöver i alla fall våra barn behöver kontinuiteten att få gå ut skolan. Men efter det så, ja, vi vill iväg igen. Ja. Det är så härligt.
det här att få vara nerkopplad och inte behöva göra någonting. Det är en av mina höjdpunkter. Man kan inte göra någonting på Atlanten. Man kan lägga sig på däck och titta på stjärnorna på natten. Det är så nice. Det är många som pratar om det om två olika perspektiv har jag. Att det kan också vara lite läskigt och skrämmande att möta sig själv. Att man också helt plötsligt märker att okej, när det inte finns några distraktioner eller någonting att göra, vem är jag egentligen? Är jag en tråkig jävel som bara tycker att livet är trist och jag sitter och stirrar på vattnet? Eller är jag värsta kreatören som helt plötsligt börjar spela ukulele? Eller alltså, vem är jag? Och att det inte alltid är kul att närma sig. Nej. Hur har det varit för dig just, och som familjen, just den här personliga utvecklingen? Har ni blivit tajtare? Har det varit några sådana liksom, insikter som ni sedan tog med er tillbaka till det vanliga livet? Jag har nog en sån person som jag alltid tyckt om att vara själv. Jag behöver egen tid. Och det får man på nattvakterna på Atlanten. Så att jag har ju njutit av dem och kunnat vara nedkopplad och bara göra ingenting. Men visst, vi har kommit mycket, mycket tajtare som familj. Och det är riktigt häftigt. Alltså, skolarbetet, ja, det är pain in the ass bitvis. Helt klart, det ska jag inte sticka under med. Men samtidigt att få höra barnen och deras resonemang och liksom lära känna dem hur de tänker har varit så häftigt. Så att det har gjort att vi verkligen har byggt en grund inför tonåren, känns det lite som. Just det, för all den här tiden, att det finns tid till att utveckla tankar och försvinna in i samtal och att mer den tiden som inte finns i vardagen när man kommer hem från ett jobb och sen så ska man göra en jävla middag. Nu lagar jag aldrig mat så det inte görs med middagen, men man ska ändå göra en massa saker liksom. Ja, och det som jag verkligen reflekterade över när jag kom hem, det var vilket jävla tempo vi har i dagens samhälle. För det gick ju alldeles för fort och lätt att komma in i jobbet igen och allting bara rullar på, men det är riktigt högt tempo. Och det har jag nog med mig det här lite försöka, nej, sakta ner. Och det har ju det här senaste året hjälpt oss med också. Ja, verkligen. Det här senaste året har ju förberett er alla på långsegling. Har ni klarat av covid och följt restriktionerna? Don't you worry about a thing. Långsegling går inte. Ja, det umgås bara med familjen. Så exakt. Så har du kvar familjen efter covid så vet du att ni kommer klara det genom långsegling. Annars är det folk säger, fan folk skiljer sig för att man börjar bråka typ. Jag tyckte det var spännande. När jag började berätta för folk att jag skulle ge mig på långsegling så märkte jag att det folk frågade mest om eller tänkte skulle vara läskigast. Jag fick alltid frågor om stormar på havet. Folk frågade alltid mig så här: Gud, är du inte rädd för att fastna i en storm och att båten ska slå runt? Och där tänker jag är så viktigt att verkligen förklara för alla att stormar och sånt kommer ju på säsong. Så det finns ju stormsäsonger precis som att det finns vinter och höst liksom. Så man seglar över Atlanten och gör långa överfarter just när det inte är säsong och när riskerna, sen kan det klart att det kan hända konstiga saker ändå, men där riskerna är väldigt små. Så stormar är ju ingenting man generellt sett är rädd för liksom. Nej. Och hade ni liksom, när du gick tillbaka, då gjorde du Nordatlanten, då brukar det vara lite osäkrare väder ju. Hade ni, var det en jobbig crossing liksom? Alltså det jobbiga är ju att det blir kallare och kallare. På väg till Karibien så åker tjocktröjan av och sitter och kör i t-shirt mot slutet, även nattetid. Nu blir det kallare och kallare när man åker hemåt. Och sjön beter sig lite annorlunda, det är lite liksom guppigare, gropigare. Men vi hade jättebra hjälp hemifrån med just weather-routing. Så att vi fick precis de vindar vi behövde. Vi hade en kompisbåt som låg strax norr om oss där vi insåg att där blåste det 10, 11, 12 meter per sekund. Och där vi låg blåste det 8. Så shit vad jobbigt de måste ha haft det. Men det passade deras båt. De var supernöjda när vi träffades på Azorerna. Och vi var supernöjda med vårt väder. Så att med dagens teknik man får så bra väderprognoser så att 3 dygn framåt så är det ju hyfsat säkert. Så kommer det någon skit, då kan man liksom ändra kurs. Det spelar ingen roll om det ändrar kurs 20-30 grader, några timmar. Du kommer ändå åt rätt håll. Men alla som sitter där ute, så här, långsegling är ju på något sätt så här, den optimala drömmen. Långbåtresande på något sätt. Nu behöver inte det betyda att åka till Karibien. Det kan ju betyda att ta sig Bottenviken runt eller segla över till andra sidan Sverige eller upp Norges kust. Det finns ju jättemycket olika sätt att tänka långsegling kring. Eller långt båt eller äventyr överhuvudtaget. Liksom, fan, stick iväg bara. Men hur, nu när du är tillbaka här nu då, liksom, till alla som sitter där och har någon sån här grej, man sitter och tänker och drömmer och vill göra liksom, liksom nu när du har gjort det här, vad vill du säga till folk? Vad vill du att de ska veta? Vad är det viktigaste att veta? Gör det. Har ni möjligheten så ta chansen och gör det. Det känns som ett jätteprojekt inledningsvis. Men har du väl fattat beslutet, då blir det praktiska små saker att bara beta av. Och du tar ju inte Atlanten med en gång, alltså från Stockholm så har du ju först längs kusten ner och sen ett ben till Bornholm, så att man växer in i det.
Det känns helt naturligt när varje steg kommer, för att då är du också beredd på att om 2 veckor, ja men då ska vi över Biscaya. Då är du mentalt förberedd. Exakt. Och det är jättemycket saker kommer hinna gå sönder innan Nya Atlanten, så båten kommer vara i jättebra skick när det är dags för att göra Atlanten, eller hur? Ja, det finns jättebra riggare på Las Palmas på Kanarieöarna. Du hade problem med ditt båt, eller? Ja, vi hade ett par vantskruvar som höll på att rosta av. Så att vi fick byta. Det är man ju glad att man märkte innan. Ja. Exakt. Så rigginspektionen är bra. Rigginspektionen är bra. Kan vi titta lite på om har vi fått några frågor redan nu? Tycker jag var lite roligt. Absolut, vi har många frågor så vi kan kanske svara på några. Ja, ge mig en fråga. Hur mycket ska man räkna med ekonomiskt att det kostar ungefär? Ja, hur har ni budgeterat? Vi budgeterade för en familj med 2 barn, så tänkte vi att vi skulle ha 20 000 i månaden i liksom running costs. Och sen så hade vi 10-15% av båtens värde som i budgeten för vad det kommer kosta när båten går sönder. Så hade vi. Så räknade vi vår budget. Hur gjorde ni i er? Ungefär lika. Sen i och med att vi bara skulle vara borta 1 år så behövde inte vi tänka riktigt på samma sätt när det gällde långsiktiga reparationer. Just det. Så att, men vi hade möjligheten att lägga en budget på 30 000 i månaden. Men då ingick det ju också riggreparationer och sånt i de 30 000 i månaden. Och man kommer väl egentligen runt på ungefär 10 000 i månaden, men då är det i princip bara ankring, inte äta så mycket på restauranger. Exakt, och fiska. Ja, så vi sa ja, men 20 är nog ganska vettig, för då kan man gå på en restaurang. Man måste ju dricka rom! Ja. Fan! Herregud, romkontot i Karibien. Ja. Nej, men man kan ligga i en marina och liksom komma åt tvättmaskiner enklare och fylla vatten och alltså hela det där praktiska liksom. Så att, någon mer fråga? Seglade ni helt ensamma eller körde ni med andra båtar? Vi seglade mestadels ensamma. Vi körde inte Arken som är det här stora racet från Kanarieöarna över. Vi seglade ungefär en vecka efter den. Däremot så hade vi en extra vuxen med oss på varje överfart, så vi var 3 vuxna. Mindre än det skulle jag nog inte vilja vara, just för att kunna få tillräckligt med sömn. Alltså sova, apropå det, så det lärde jag mig när jag gjorde en transportsegling med Jessica bland annat som står bakom kameran här. Då var det 4 veckor att ta sig från liksom La Rochelle i Biscayan till Sardinien. Jag hade inte förstått hur illa och onajs jag blir som människa när jag inte får sova ordentligt. Alltså, för det första blir jag jättesjösjuk och hjärnan funkar inte. Och jag är bara inget kul. Jag mår så dåligt när jag är trött. Och det visste jag inte innan. Liksom. Och då insåg jag att det här kommer bli ett problem över Atlanten. Jag måste ha med mig jättemycket folk så jag får 7 timmars kontinuerlig sömn typ. Ja. Det var väl lite därför vi valde att göra resan när barnen var lite större. Så att man inte behöver ha en som är helt avdelad till en 2-3-åring som måste ha passning konstant. Just det. För en 8-åring klarar sig själv, så att jag kunde gå och sova. Just det. Så att, har vi någon mer fråga? Bästa tiden på året att segla över Atlanten? November, december är det väl? November är nästan tidigt, så Arken går liksom i gränsen på när de har fått stabila passadvindar. Du kan åka tidigare, men det är mer osäkra vindar. December och även januari är helt okej att dra över. Men det blåser väl mer i januari, men folk brukar gilla det för då kommer man över lite snabbare. Så att det behöver inte ta 20 dagar, det kan ta 14 liksom. Men annars hur många dagar tog det för er? 24. Oj! Jag skulle säga, ni är för fan en katamaran. Det brukar gå snabbare för dem liksom. Men de snabba båtarna går över på typ 2 veckor liksom. Ja, de flesta drar väl på en 18, 19, 20 dagar. Är väl liksom standard. Men vi hamnade... De som stack Arken en vecka före oss hade perfekt väder. Vi fick en vecka stiltje till att börja, så vi fick nästan gå hela vägen ner till Kap Verde innan vi fick passadvindarna. Just det. Så att det gjorde att det tog lite extra tid för oss. Men sen, vi stack ju i december för att få mer tid i Karibien. Just det, så vi vill ju inte exakt. dra i januari av den anledningen. Jag fattar. När var det du var iväg? Vi har inte sagt det. Hur länge har du varit hemma nu? Vi har varit hemma i 1,5 år. Så vi var borta 2018-2019. Det läsåret i skolan. Hur mycket tid har vi kvar här? Vi ska ju få med oss någon på länk här om en liten stund också. Vi ska säga hej till en skikapten som befinner sig ute på långsegling i ett annat land. Men vi tar lite mer frågor innan vi kollar in oss henne. Behöver man ha seglarvana? Hur mycket? Oj. Alltså det beror ju på vad du tänker att du ska få roll ombord. Jag har kompisar som har liksom liftat med båtar och seglat över till Karibien utan att ha särskilt mycket seglingsbana. Det beror ju på. Många mönstrar på båtar nere på Kanarieöarna. Man går runt och pratar med folk och man behöver olika crew. Det är oftast
liksom man sitter nattvakt och då kanske man inte behöver fixa så mycket med seglarna, utan det handlar om att ha liksom spej på att det inte kommer någonting, att se till att ingenting går sönder, och om det blir någon så här kraftig vindskiftning eller någonting, då kan man gå ner och väcka kaptenen. Så att med det sagt, så är det folk som vill bara mönstra på båtar som inte har någon seglingsvana, fucking go for it. Det är jättemånga som segelbåtsliftar runt om i hela världen. Då behöver man inte kunna någonting alls. Men sen finns det ju Sailing La Vagabond som är ju kända på YouTube. De kunde ju typ knappt, han kunde segla lite, men hon kunde typ inte segla någonting alls. Så det finns ju galningar som bara köper en båt, börjar segla jorden runt och inte kan någonting. Men vad tycker du liksom? Hur mycket seglingserfarenhet tycker du är bra att ha? Alltså jag tycker nästan, ska du dra själv så är det viktigt att känna sin båt och veta hur den beter sig. Sen seglingserfarenheten får du på vägen. Och som sagt, vi hade en gast som inte hade mycket seglingsvana alls, men där var ju min trygghet att jag visste att hon väcker mig så fort det hände någonting. Exakt. Så då kunde jag sova tryggt. För jag vet att jag kan hantera min båt. Exakt. Så att det handlar väldigt mycket om vad är du som person trygg med. Exakt, hur mycket vågar du busa liksom? Någon mer fråga? Det är så jävla bra frågor alltså. Vad är ditt bästa tips om ett oväder kommer? Du har läst all väderdata innan, så att du blir inte överraskad när ovädret kommer. Ja, lite så. Men du får oftast en heads up 2-3 dygn innan och du hinner ändra kursen. Sen visst, du kan få skitväder, men du åker ju inte igenom stormens öga. Men generellt när du börjar, alltså du ska alltid minska segelytan, reva seglerna tidigare än du tror. Så fort du tänker så här, har det inte börjat blåsa lite mer? Jo, då ska du ta ner, för att annars är du fakt. Det är väl den viktigaste. Kommer oväder, storm, reglera segel, mindre segelyta så fort som möjligt. Ja, och det gjorde vi på natten på Atlanten. Då vi har en parasail, alltså typ en spinnaker. Hade du en parasail? Ja. Det var min dröm, de är så dyra. Och det hade vi, men den hade vi bara uppe dagtid. Den tog vi ner nattetid, för den måste du fram på däck för att hantera. Och då var det så att nej, men upp med en vanlig genacke nattetid så att vi kan hantera seglarna från sippren och sen kör vi. Så att vi revade ju inför varje natt ifall det skulle hända någonting. Exakt. Ja, mer frågor? Vilken rutt tog ni ner till Kanarieöarna? Några tips på platser som man inte ska missa i Europa? Kul. Det finns väldigt mycket skoj i Europa. Har man ett djupgående som det funkar för, så kanalerna i norra Holland. Vår båt sticker 1,20, vi hade snarare bredden att tänka på. Du får inte vara bredare än 8 meter, eller 7 meter. Vi var 6,5 så det gick. Jättemysiga kanaler. Bra för att kunna smita från Nordatlanten eller Nordsjön när det gungar där ute. Vi gillade kanalöarna. Vi var på Alderney och Guernsey. Lyckades av en slump matcha in en festival på Alderney som var suverän på ungarna. Men annars det finns ju så mycket fint. Jag gillade Portugal med tanke på deras mat och det vackra kaklet. Däremot kusten är inte riktigt lika rolig. Nej, och massa fiskenät. Det är skitjobbigt att segla längs kusten. Man måste hålla sig en bit ut. För att inte, vi fick in ett fisknät faktiskt i propellen under en nattvakt. Och hade sån otrolig tur att vi liksom hörde hur liksom RPM gick ner och vi bara på en gång satte motorerna i neutral, annars hade vi fuckat upp det där totalt. För det är ju så här, det känns lite som ett fotbollsnät, de är baksidan av ett fotbollsmål. Såna är de här jävla näten, det är ju ingenting att leka med, de har ju sönder allting liksom. Ja, de har sönder verkligen allting. Du sa så här, vi lyckades pricka in en festival där på Guernsey, och då tänker jag att en superviktig grej, även om ni bara tänker semestersegla i Karibien, det är ju att ha koll lite på när alla olika länder har sina festivaler. För att kunna gå på typ Crop på liksom Barbados och vara med om alla de här grejerna, det är liksom de fetaste upplevelserna ni kan. Och att komma dit och sen så märka att det är nästa vecka, eller hade jag åkt veckan innan så hade jag fått den upplevelsen. Så missa inte det, ha lite koll på när alla olika sockafestivaler och sånt är runt om. Jag älskar att dansa, så att jag ser till att dansa på typ varenda dö. Så jag vet ju vilken ö som har socka, suck, salsa, dancehall. Så man kan planera rutten efter liksom musikmood kan man säga. Och det finns ju jättebra Facebookgrupper. I princip varje ö har ju sin Facebookgrupp där man kan ställa frågor kring var hittar jag gasol eller vart ska jag gå och handla det här och fråga om hjälp med reservdelar. Och
tips om vad är bästa snorklingen på det här stället. Så att utnyttja Facebook. Och det finns även, vad heter det andra, Caribbean Compass, en tidning med just alla de här festivaltidpunkterna. Exakt, Caribbean Compass, ja, exakt. Så att det finns ju hur mycket information som helst. Ja. Jag vill inte veta hur man klarade sig innan Facebook. Gud vad folk missade saker. Ja. Vi ska avsluta vårt snack här, men om ni har frågor, vi kommer kunna göra så att Lisa kan gå in och svara på lite frågor sen under tråden här på Facebook. Där kommer vi också lägga informationen så ni kan titta på om ni vill gå in och läsa och följa Lisa. Ja, men nu ska vi testa och göra en liten check-in med en annan skikapten, Nicky. Hon befinner sig i Karibien och hon befinner sig faktiskt på Tobago Keys, eller hur? På den plats, den här bilden som vi har använt när vi har marknadsfört skikapten, den bilden är från Tobago Keys. Så hon är där den här fina bilden är liksom. Ja, ungarnas favoritplats där man kan snorkla med sköldpaddor. Ja, och då säger vi hej till Nicky. Hej! Hej! Alltså berätta, du är, om jag har förstått rätt så är du alltså i turkost vatten och du har lyftat över med en segelbåt via Arken, stämmer det? En Facebookgrupp och hakade på dem och seglat över Atlanten med dem och jag seglade första gången i april 2020. Alltså första gången överhuvudtaget? Första gången överhuvudtaget i hela mitt liv. Men alltså Nicky, jag älskar dig, du var bäst i hela världen, knäppa underbara människa. Ja, det var... Och hur hittar de här snubbarna också? I en Facebookgrupp? Ja, på Gasbanken. För min plan var egentligen bara att chillsegla lite i Stockholms skärgård över sommaren. Och sen så fick jag reda på att de skulle till Karibien och då kände jag väl, ja men det skulle väl vara kul. Och sen så när det började närma sig så sa de att de hade en plats och då så kände jag, ja men det får bära eller brista. Och nu är jag här och det är helt fantastiskt. Ja, det är helt sjukt. Hur länge har du varit där då? Du seglade över nu precis. Hur länge har du Vi varit på kom plats? fram 16 december. Så nu har jag väl varit här snart en månad. Och vad är planen framåt? Vad händer nu då? Hur länge seglar de här killarna? Ska du byta båt? Nej, jag ska nog vara kvar på den här båten. Eftersom att det är corona så är det inte jättelätt att liksom resa runt själv och sådär. Så jag är kvar och planen är att vara kvar fram till maj. Nu är det en liten sköldpadda här som hoppade fram. Jag vet inte om man ser den. Jo, kolla! Nej, fan alla nickar vad roligt. här. Alltså, Ja, det här är helt sjukt! Åh gud! Nej. Kolla! Ja, det är helt fantastiskt här alltså. Det är så jävla magiskt. Jag tror det. Ja, det är helt sjukt. Men jag är nyfiken, vad är det för båt du seglar på? Det är en Diva 45 fot är den. Så jag vet inte om man ser så bra, men så här ser den ut. Och vi var 6 personer över Atlanten. Var vi. Och det gick bra. Jag var jättesjösjuk i början också. Jag var helt utslagen i en vecka. Men sen så efter det så var det helt fantastiskt. Verkligen. Ja. Eller hur? För att då är man bara så glad att man har Ja, överlevt. gud ja. Alltså jag har skrivit i min dagbok att ta aldrig för givet att må bra igen. Så nu njuter jag. Ja. Den var fin. Det är faktiskt Ja. en fin livsinsikt. Så du, vi pratar ju väldigt mycket mod i skikapten. Just det här som du har vågat göra. Att bara, trots att du inte har liksom seglat så mycket så har du bara bestämt dig för att du ska ut och busa på haven. Och då blir jag lite nyfiken nu då, när du precis har gjort det här. När upplever du att du har behövt ditt mod mest? Alltså, jag vet inte. Egentligen så jag tycker inte att jag är modig överhuvudtaget. Och när vi seglade från Portugal till Las Palmas, då hade jag sån dödsångest. För att jag visste inte att båten gungade i vågor eller att det blåste så mycket som att det gjorde. Men så har jag det crewet vi har på båten är så bra så de liksom såhär, nej men det ska vara så här att segla. Och sen så efter det kände jag bara okej, men händer det igen då vet jag att det är lugnt liksom. Jag litar på dem. Så det är väl egentligen det. Annars så, alltså jag vet inte, man behöver nog inte ha så mycket mod från början. Utan man, som ni säger, som jag hörde Lisa sa också, man lär sig så mycket efter vägen. Och liksom, alltså det är bara att köra, det är så jävla värt det. Det är så coolt att vara här. Så ja. Men okej, så att det är ju så här, det är ju lite covid världen runt. Och jag har ju lite polare som är ute och långseglar. Så att jag vet ju att det finns ju ställen som är öppna och ställen som inte är öppna. Precis.
Så liksom, hur ser det ut nu framöver då? Nu är ni Tobago Keys, där är det öppet och det är ju en skärgård liksom. Så seglar ni runt där? Ja, vi ligger på Boj här och så har vi varit och snorklat ganska mycket här omkring. Och nu ska vi till Beckway. Där är ganska mycket öppet. Alltså jag har asmycket polare där, jag måste ja. dig. Vad Jag har roligt. jättemycket polare där. Jag känner en Är det sant? Åh, kul. Ja, vi måste. Ja, vad roligt. Men annars, så där är det väl öppet liksom. Men annars så är det ganska mycket stängt. Mycket restauranger och sånt är stängt och knappt. Alltså inte alls mycket folk. Så ja, lokalbefolkningen gör ju vad de kan liksom. Och man vill ju såklart bidra liksom. Så det blir mycket grillfester på stranden med languster och sånt där. Ja, det är härligt. Ja. Alltså Nicky, jag är så glad att du joinade in Vad och roligt. spred ditt mod och ditt bus och dina turkosa vatten och en liten sköldpadda. Alltså fantastiska du. Vi kommer se till att vi även i Facebookgruppen delar hur man kan följa dig om man är nyfiken på att ställa frågor till dig eller Ja. var Ja, du vad hittar kul. någonstans. Du finns på Instagram och så har jag en blogg också där jag skriver om allt möjligt. Hur det började och allt. Så, och det är bara att ställa frågor hur mycket som helst, vad som helst. Ja men gud vad roligt. Du, jag kan lova dig att vi kommer checka in med dig mer. Åh, Det här vad kommer kul. vi inte missa. Vad roligt. Alltså du är ju liksom den bästa actionfilmen som inte vet hur man Vad slutar. kul. Kommer hon liksom gå på någon båt? Kommer hon liksom, vad händer? Det måste vi Ja, men verkligen vad följa. kul. Det ser jag fram emot. Tack så jättemycket Ja, tack Tina själva. du. Fortsätt vara modig, fortsätt inspirera. Och du snälla, dela dina äventyr i vår Facebookgrupp och inspirera till allt bus. Ja, men det kan jag göra. Hjälp oss få alla kvinnor att fatta att det är bara att köra Ja, liksom. ja men det är verkligen. Absolut, vad roligt. Kul. Grymt. Ja, Jättekul detsamma. att träffas. Hej då, Ja, ha det Nicky. så bra. Nu så ska vi nämligen avsluta vår första She Captain Talk. Och vi ska avsluta vår She Captain Talk med nu skulle jag haft någon typ av så här signatur. Brrst, bing! En She Captain Challenge. Okej, vi måste ju öva lite mod och bus, eller hur? Och tanken är att alla ni där hemma, nu pratar jag med Facebookgruppen här, alla ni där hemma, ni ska också kunna göra den här challengen. Ni får filma och fota er själva när ni gör den och sen så lägger ni upp era bilder. Vi kommer skapa en challenge-tråd. Så ni lägger upp det under tråden. Och den som gör den här challengen då och lyckats på bästa She Captain-sätt utföra det här, då kommer ni vinna världens fetaste pris. Hörrni, tack för att ni var med på den här livesändningen, vår första She Captain Talks. Se till att göra den här challengen hemma. Se till att ställa frågor och vi vill veta vad för mer saker ni vill att vi ska prata om. Vilka vill du vi ska träffa? Vad för mer ämnen vill du lära dig av? Gå in och skriv det. Nu måste jag få en whisky och en handduk. Här är en handduk. Hej då, tack för idag.